Det är det här jag flyttar. Ja, det var lätt det till. Gunnar har redan rekat det. Jaha. Lågt vatten. Idre, det är alltså Älvdalen, Idre. Ja, jag är ju bara strax nedström. Ja, liksom kolla den här. Kolla i alla fel den här liksom. Alltså, där ser ju grymt ut här. Ja, men den ligger vid Norge. Det ser ju ashett ut. Okej. Skitnöjt. Alltså, jag är lite så här. För det är ju dubbel. Ja, jag vet. Så får man vänta ett år igen. Eller hur? Ja, det är nu eller aldrig. Annars får man som sagt vänta ett år. Vi kör 90 mil och hinner knappt stanna innan vi står i vattnet och viftar. Men det finns inte en chans att upplevelsen kan motsvara förväntningen. Ja, men jag tänkte nog fan bit 19. Ja. Och satsa på morgon, för jag tror man bränner ut sig lite. Ja. Jag tror man liksom, man är lite het på gröten. Ja. Så vi kan ha ett svintid. Ja, det är det. Men Harry, vad fan käkar du? Harrmat. Bara den sitter i munnen så räknas det. Eller här att den har liksom försökt i alla fall fånga den. Ska du hoppa i med en krok? Nej, jag tänkte med spö. Ja. Men däremot så har jag fixat fångtaps. Ja. Hur börjar man? Ett nytt men av andra välfiskat vatten. Så mycket att komma ihåg. Så mycket att läsa av. Tiden rinner nedströms, inte jättefort, men obehindrat. Lite nervöst, trevande och fumligt. Matlagningsprogram. Mm. Vad blir det? Vad bjuds det idag? Ja, nu rör det sig. Svettas igen. Men jag tror ändå att min kniv är fan vassare än han. Men Paulus? Ja, då gör han knivar? Ja, men det vet du. Till slut infinner sig lugnet. Efter timmar i strömmen har vattnet sköljt bort stressen. Instinkten tar över. Man är där, men ändå inte. Om vi kom precis eller ska åka snart spelar ingen roll. Det är det vi kom hit för.
Det är lite som hur svårt ska det vara? Det är en jävla kroppet som är fisk. Faktiskt, man bara går ut och tar upp en fisk. Vad har skjedd med overfloden? Vil de klare å komme seg videre? Og vil de noen gang finne professor Drøm?